Thug Life var ett hiphopband som grundades av Tupac Shakur 1993. Bandet skapades för att Tupac ville ta över rapvärlden tillsammans med sina närmaste vänner Big Psych, Macadocious, Mopreme och The Rated R. The Notorious B.I.G., även känd som Biggie Smalls, var också påtänkt som medlem i gruppen. Men han valde istället att koncentrera sig på sitt arbete med Bad Boy Records. Biggie blev senare Tupacs ärkerival. Thug Life blev inte den världskända gruppen som Tupac hade drömt om. 6 månader efter Tupac grundade Thug Life dömdes han till 4 års fängelse, vilket ledde till gruppens splittring. Efter Tupac kom ut från fängelset skapade han gruppen The Outlaws, vilket på sätt och vis var en fortsättning på det Thug Life startade. Thug Life blev en livsstil för många på gatorna. Thug Life, det var Tupacs sätt att leva. Man brydde sig inte om vad andra tyckte om en. Man tog egna val och beslut. Man levde livet på sina egna villkor helt enkelt. Thug Life och Tupac betyder mycket för mig. Tupac har alltid ett budskap i sina texter. Han rappade om att allt som var fel. Han rappade om hur vi ska förbättra jorden. Han lät alltid sina åsikter bli sedda. Ordet Thug står ju för gangster. Tupac menar inte att du ska leva ditt liv som en kriminal gangster. Nej, han menar att du ska göra din plikt som människa på denna jord. Han menar att du ska gå i skolan, ta hand om dina nära och kära, vara en bra person och inte låta någon trycka ner den. Tupacs ord har gjort mig till en stark, självsäker och beslutsam person. Tupac är Thug Life, och Thug Life är meningen med livet. Rest in peace, Tupac. This one for you. Grab your blocks when you see Tupac.